Alla klara? Ja! Game on! Så vi har fördelar, vi har dubbar. Då tar vi den värsta terrängen. Fan är det? Ska jag ta bunken? Det där du är. Här. Jag har ju M90 Camo. Nej, jag menar det. Här. Fan nu då? De skickar helikopter på oss. Ja, nu kom de att ta oss. Är du träffad? Du själv nu. Kallt och skönt. Ja, ingen fara. Robin var på mitt, men jag tror han fick krångel med bössan eller något. Han gick iväg. Tillbaka till nybörjarna i mitten. Okej. Nybörjarna, jag kommer ut! Hej! Hur är det? Det gick bra, men jag sjönk. Jag sköt på tomt mot det jättelänge. Ja, gick det bra? Ja. Träffade jag en. Får träffa. Ja. Gick det bra med det? Jag träffade dig någonstans, heter det? Nej, det var i rumpan. Jaha. Jävla tagna. Ja, där var det. Ja. Game off! Game off! Alla är så tjockklädda. Ja. Ingen som känner mig för stor. Det gick iväg. Nej, jag gick iväg. Jag fick en massa missfeeds. Jag att jag tog mina magasin från sist vi spelade i vinter. Hällfors, ja, i regnet. Det här kändes väldigt bra. Alltså. Okej. Så jag tog kul att stunda lite grann. Ah. Jag stod och grejade med kontakten. Så hörde jag. Plupp. Jag bara, vad fan är det? Plupp. Och så finns det höger. Jag tog en av ryssarna och sköt på mig med gaspistolen. Ja, ja, men det är Kira. We make it rain. Ställa ut och så här, kolla. Ja, ja. Men jag beställde mig för att jag kom där. Det är KVA. Nej. Jag har hammar med. Exakt.